Hej, jag heter Anders Widfeldt och har arbetat med tillverkning och försäljning av borrmaskiner nu i 40 år. Idag ska vi visa vårt Made in Rosenfors-program, alltså äkta Made in Sweden, där vi tillverkar maskinerna i Rosenfors och i storlekarna från 25, 30, 35 och 40 mm. Maskinerna finns både som manuella och med automatisk maskinmatning. Utöver våra standardversioner så kan man även lägga till olika tillbehör såsom kylvätskeutrustning, automatiska reviseringar, koordinatbord etc. Då kör vi igång. De olika modellerna är ju vår 25 mm, vår 30 mm och vi har vår 35 mm och till slut vår 40 mm. En av våra maskiners stora fördelar är flexibiliteten. Vi kan höja och sänka borrhuvudet. Borrhuvudet går vrida 360 grader runt pelaren. Bordarmen går att höja och sänka. Och är vridbar runt sin egen axel och pelaren och även bordet är vridbart. Alla våra maskiner har vad vi kallar en inbyggd verktygsutstötare, vilket innebär att det är väldigt lätt med bytet av verktyg i maskinen. Det finns en liten handspak på vänstra sidan av borrhuvudet som man fäller undan, stöter upp verktyget mot borrhuvudet och verktyget stöts ut. Och det är enkelt att återställa och inte glömma att fälla tillbaka den lilla skyddet. Alla våra maskiner är utrustade med borrskydd och mikrobrytare för skyddet där marknaden krävs och det är främst standard inom CE-området. Skyddet fungerar som så att är maskinen igång och man öppnar så bryts strömmen till motorn och när man väl stänger det igen så måste man nollställa och återställa maskinen med motorskyddsbrytaren. Borrskyddet är också teleskopiskt, vilket innebär att vi kan justera höjden efter hur långt borret är. Vi bygger maskiner med kugghjulsdrivna växellådor. Hastigheterna väljer vi efter frontplattans olika symboler med växelspakarna. Och enklast att växla det är att röra lite på borrspindeln och föra handtaget enligt schemat på frontskylten. Sedan väljer man hastighet, antingen ettan, och det är den lägre serien, eller nummer två så får man en högre varvtalsserie. Nu ska jag visa hur vår handreversering fungerar. Först byter vi verktyg till ett annat borr. Och då ska vi borra ett hål först här. Sen byter vi till gängtapp. Nu har vi borrat och gängat ett hål i en standardmaskin och det visar då utrustningen av fördel med att ha en handreviserande brytare, vilket gör att vi kan göra enkla borr- och gängoperationer. Den utrustningen är standard på alla våra 25 till 35 mm maskiner. Då ska jag visa en 30 mm maskin där vi har vår maskinmatning. Jag brukar kalla det här enkelt hole in one. Och det innebär att vi kan borra hålet automatiskt medan man kan sysselsätta sig med något annat under tiden. Man behöver inte hela tiden vara närvarande vid maskinen. Matningen slås till när vi får ett borrtryck
vilket gör att vi drar till ett extra knäpp med matningsbåten och borret arbetar sig nu automatiskt ner. Och när vi väl är färdiga så går den tillbaka också. Hole in one. En maskinmatad maskin kan ju naturligtvis användas i handmatning också. Det är inte enkelt för varandra genom att man skjuter in klokopplingen och låser maskinmatningsläget. Maskinen fungerar då som vilken handmatad maskin som helst. Då ska jag visa vår flaggskeppsmodell när det gäller utrustningen för matningsväxellådan. De här maskinerna som vi har är då utrustade med en elektromagnetisk koppling och tillslaget av matningen sker via en tryckknapp. Tryckknappen sitter monterad längst ut på matningsspakarna och det innebär att man för ner borret mot arbetsdetaljen och trycker på knappen och matningen drar igång automatiskt. Djupet går via borrstoppet som träffar en mikrobrytare som då avbryter själva matningsoperationen. Om man är i behov av maskin där de 8 varvtalen inte klarar av det varvtalsområdet man behöver så kan vi då använda av vår flexmaskin där vi har ett steglöst varvtal. Och det är ett steglöst varvtal med 2 växellägen, hög och låg växel. Vi har en område som går från 50 varv som lägst upp till 1130. När jag slår av maskinen så finns det en broms som gör att spindelrotationen stannar mycket snabbare. Den högra varvtalsområdet så startar vi på ett varvtal som ligger på 167 varv upp till som högst 3800 varv. Maskinen är också utrustad med automatisk revisering för gängning. Först ställer man in förvalet från borrning till gängning och maskinen vänder rotationsriktning på inställt djup via mikrobrytare. Då ska jag visa vår 40 mm maskin som är vår största maskin vi producerar här i Rosenfors. Denna maskinen är utrustad med en elektromagnetisk koppling för matningen, vilket är en version av dem och det är samma utrustning som vi tidigare visade på 35 mm maskinen. Den har 8 hastigheter och hastigheten väl via växelhandtagen på sidan av maskinen. Och skillnaden på den här maskinen jämfört med våra övriga är att vi har ett fast borrhuvud, vilket gör att vi kan inte höja och sänka borrhuvudet på samma sätt som övriga modeller. Däremot så manövrerar man höjningen och sänkningen av bordet framifrån maskinen med en lås här bak och en vev som man enkelt kan höja och sänka bordet. Det innebär enkelt för operatör om man slipper gå runt maskinen då och det är operatörsvänligt. Maskinen fungerar på samma sätt med start, tillslag av koppling via tryckna på nedmatningsspakarna. Och man ställer in djup via djupstoppet och den påverkas då en mikrobrytare som avslutar själva matningen. Maskinen går även att använda som manuell maskin utan att använda matningen direkt. När man gör tillvalet för matningsväxellåda med elektromagnetisk koppling så får man med 2 olika optioner utan extra kostnad. Dels den handreviserande versionen där man kan vända gängtappens rotationsriktning med tryckknappen på matningsbaken. När man kommer över läget så återgår maskinen till rätt rotationsriktning. Man kan även också utnyttja optionen
som kallas automatisk revisering, vilket gör att man kan på inställt djup av hålet man vill gänga, så vänder maskinen automatisk rotationsriktning. Och återgår i övre läge till sin riktiga rotation. Detta var vår 40 mm maskin.